Ja, Johan är på väg till vinnarcirkeln, men vi passar på att ta en segerintervju med en nöjd ägare som heter? Rasmus Uttersson. Grattis. Ja, tack, riktigt härligt. Ja, du stod här och våndades ett tag innan de ropade ut vinnaren. Ja, men vi var ju nästan på väg upp till restaurangen igen, men den sporten, oj, härligt. Ja, det gick ett tag för hackor. Vad säger du, resan med den här hästen? Ja, men han har varit fin från start, matchats lugnt, var ju väldigt het på gång till kungapokalen, men lite het sista sväng, skönt att komma tillbaka direkt med det. Ja, men verkligen, det här blir spännande i sommar. Ja, det blir mycket härligt, det ska bli kul att följa. Stort grattis. Tack så mycket. Så ska vi ta in tränare och kusk också, Johan Untersteiner, som i starten kanske han inte trodde att han skulle få besöka vinnarcirkeln, men det gick vägen till slut. Ja, Johan, det trodde du kanske inte när bilen släppte fältet. Nej, det finns många olika sätt man kan vinna travlopp på. Vad hände egentligen i starten? Ja, det tog ju lite tid med tanke på att Freak och krångla lite, så att det drog ut lite på starten och han har lite svårt att skritta och slappna av när han kom ut på banan sådär, så att ja, lite mer peppar kanske jag hade önskat när han kört bakom bilen. Sen öppnade han väldigt fint första steget när bilen axade iväg. Men så såg jag också att Claes häst kom bra utifrån och la pisken på min häst efter 25 meter. Och då blir det galopp istället. Vad kände du då när du satt i, vad blev det till slut? Fjärde invändet eller något? Ja, femte, fjärde, vad blev det? Ja, men alltså loppet är normalt sett kört. Men så ställde han sig ändå relativt snabbt. Tappade ju mest position egentligen. Hade ju snarare bricka 12 än en bricka 1 liksom. Och sen var det ju bra fart. Claes häst var ju alldeles för pigg i ledningen, så att jag förstår ju att det borde kunna bli trötta hästar till slut. Och det var långsökt med lucka länge, men den kom som beställning. Och helt plötsligt när jag tittar fram, när jag styr upp upploppet, för jag körde ju för ett andra pris egentligen, så ser jag att Claes häst galopperar. Och då fick jag till och med upp lite segervittring. På lite puls då? Ja, det får man. Annars hade det varit konstigt. Så att det får man verkligen se i feeling. Och ja, jag hade ju dubbelt så hög fart än Magnus över mållinjen. Jag var inte riktigt säker på om jag hann dit. Men Magnus sa att du vann. Och är det någon som har koll på mållinjen här, så är det Magnus. Snyggt jobbat. Stort grattis till dig, Johan. Tack så mycket. Johan Untersteiner vinner med Call Me Gleipner.